Hej! Välkommen till Källingby. Jag heter Elisabeth och välkommen ut i mitt växthus. Idag ska vi skörda lite tomater här, vi ska skörda lite chili och lite paprika som vi sen ska ta in till köket och göra en jättegod tomatsalsa som man kan konservera så att man kan behålla den i rumstemperatur när man lagar den. Så häng på! De tomater som vi ska använda idag är tomater med mycket fruktkött och lite frön. Och det här är en sort som heter Amish Paste som funkar jättebra. Vi ska använda en sort som heter Canestrino också som jag odlar. Som funkar jättebra. Så det här är Canestrino. Nu är vi på sluttampen av säsongen för mina små snackpaprikor så jag kommer skörda dem ganska så hårt faktiskt. Jag kan använda lite även gröna. De här blir annars som mogna orangea. Snacking orange heter de. Väldigt söta och goda. De har odlat i många år och tar egna frön av varje år. Så där någonting. Nu tycker jag vi drar in till köket och sen så sätter vi igång med vår tomatsalsa. Så i det här receptet så ska vi ha 1,5 kilo tomat, 350 gram paprika och chili. Och det får man välja hur starkt man vill ha det. Man kan bara ha chili om man känner för det, om man vill ha jättestarkt. Jag kommer bara ha 3 chili och resten är paprika. En lök, 4 vitlöksklyftor. Sen ska vi ha citronjuice eller limejuice. De går att välja vilken man vill ha. Salt och koriander. Man kan ha färsk koriander eller man kan använda sig av torkad koriander. Jag kommer ha torkad koriander i. Så vad vi ska börja med nu är att jag har sköljt tomaterna och chilipaprikorna. Nu ska vi ta bort fästet på tomaterna och vi ska kärna ur och dela på paprikan och chilin. Allt det här ska vi baka i ugnen sen, så jag har förberett en plåt som jag har lagt bakplåtspapper på. Och sen har jag satt ugnen på 225 grader. Vi har haft ett helt fantastiskt tomatår i år faktiskt, så hur mycket tomater som helst som har behövt ta hand om. Sådär, tomaterna är färdiga. Lägger vi dem på plåten. Så sätter vi igång och kärnar ur paprikan och chilin. Och är det mycket chili man ska hålla på med så kan det vara bra att ha handskar på sig. Och framförallt också tvätta händerna efteråt. Nu har jag bara 3 chili så jag tänkte försöka att vara försiktig. Och inte få allt för mycket chili på fingrarna. Det går ju också att ha kvar fröna om man vill ha det ännu starkare.
Så, då har mina 3 chilisar. Kan vi köra på med paprika bara. Och som sagt, här har jag både skördat sådana som är helt mogna, orangea, och väldigt många små gröna som inte har hunnit mogna fram ännu. Men vi är i slutet av säsongen. Inte så många till som kommer hinna mogna fram innan det blir allt för kallt. Så därför har jag valt att bara skörda på. Så hivar vi ombord de här också på plåten. Löken tar vi och skär i ganska så rejält tjocka skivor bara. Och lägger på plåten tillsammans med vitlöksklyftorna som vi bara lägger hela. Och sen tjoffar vi in det i ugnen i ungefär 20 minuter. Så efter 20 minuter ungefär så har vitlöken blivit mjuk, så då tar vi undan den. Och hackar ner i små bitar. Så kör vi ner dem i kastrullen när vi ska koka ihop alltihopen sen. Och resten på plåten får gå in i ugnen ytterligare en kvart ungefär. Nu när det har gått ytterligare en kvart så är det dags att ta ut plåten, för då är löken också mjuk. Och sen ska det här få svalna i en kvart ungefär. Så att vi kan börja hantera tomaterna utan att skålla fingrarna av oss. Sådär, nu när det har gått ungefär en kvart och man kan börja hantera det här utan att skålla fingrarna av sig, så ska vi skala tomaterna, hacka ner dem. Samma sak med paprikan och chilin och löken. Hacka ner alltihopen och ha i det i kastrullen. Det är helt och hållet en smaksak hur grovt eller finhackat man vill ha det. Som jag sa tidigare så kan man ju välja hur mycket chili man vill ha i och styrka. Men det enda man ska tänka på är att mängden, den totala mängden, får man inte öka på för att man ska få en säker konservering. Utan max 350 gram. Så, nu ska jag kladda av mig lite, sen ska vi ta och koka upp allt det här som jag har i grytan. Nu kokar vi upp det, så låter vi det sjuda ungefär 2 minuter innan vi tillsätter det sista.
Så där. Det sista som ska in nu är kryddor och salt och citronjuice. Man kan använda färsk koriander, men det har inte jag. Använder man färsk koriander så tar man 30 gram färsk. Använder man torr, som jag gör, så tar man 1 tesked torkad. Salt, 2 teskedar. Och citron eller limejuice, och då ska vi ha 75 milliliter. Jag har mitt halv deciliter mått här. Och när man köper färdig så här på flaska så ska man se till att det verkligen är 100% citronjuice, så att den inte är utspädd. Halv deciliter. Och ungefär 75. Så. Rör vi ihop det. Ska vi få upp det här på burkar och konservera dem. Nu har jag förvärmt mina burkar. Jag låter dem stå på eftervärmen i ugnen faktiskt, efter att vi bakade alla grönsakerna. Så de är varma. Så det är varm tomatsalsa i varm burk för att inte riskera att burkarna spricker. Och sen så fyller vi på. Det faktiskt blir precis 4 burkar av det här. Det ser nästan så ut. Så. Nu ska vi se, vi ska ha en liten... Även om det här är ganska så flytande så måste vi se till att vi inte har några luftbubblor. Då brukar jag bara ta min plastätpinne. Röra runt lite. Så. Ska vi ta och torka av kanten också innan vi sätter på gummiringen. Det gör jag med lite vinäger. Så vi har ganska så söta tomater ändå. Sådär. Gummiring på lock. Lock på burk. Och klämmor.
nu ska vi köra igång och konservera dem. Jag kommer att ångkonservera mina burkar. För det går ett mindre vatten. Vilket jag tycker är jättebra. Men det går ju naturligtvis jättebra att vattenbada de här också. Eftersom vi har tillfört en massa citronjuice så är de här så pass sura nu i pH att man kan vattenbada. Eller ångbada dem. Och det ska vi göra i 20 minuter. När de har antingen om du vattenbadar när det kommer upp och kokar. Eller när den här ångkonserveringsgrytan kommer upp i rätt temperatur. Om jag zoomar in kanske ska vi se om vi kan se här. Beroende på hur högt över vattnet man är och jag bor bara 17 meter över vattenytan. Så jag ska upp till den mörkgröna innan jag kan börja ta tiden på 20 minuter. Så, jag vet inte om det syns riktigt men nu har vi kommit upp i det gröna, mörkgröna området där. Så nu kommer jag att börja ta tid och sätta den på 20 minuter. När det har gått 20 minuter så är det bara att stänga av plattan och sen så lyfter man försiktigt på locket och försöker vinkla den bort ifrån sig för det är massa varm ånga under. Sen brukar jag låta dem stå och akklimatisera sig lite granna här på innan vi lyfter av dem. Så där, eftersom de fortfarande är varma så tar man sin lilla tång och lyfter upp dem. Och ställer dem på en handduk eller om man har en skärbräda i trä. Någonting som tål att det blir varmt. Sen får de helt enkelt stå här och svalna. Tills de är helt rumstempererade. Då som först så tar vi bort klämmorna. Så jag brukar låta dem stå över natten och sen så gör jag det på morgonen efter. Så vi syns då. God morgon! Då är vi inne på dag 2 och vi ska ta av klämmorna från våra burkar. Och så kollar vi att det är vakuum genom att lyfta i locket bara. Där satt det fast. Alla burkar har vakuum. Nu är det bara att märka upp vad som är i och året. Så har vi en färdig konserv som vi kan ställa in i skafferiet. Hemmagjord salsa, konserverad, kan ha den i skafferiet i rumstemperatur. Naturligtvis är det alltid bättre om man har det lite svalare. Har man en matkällare så ställer man ner den där den står mörkt och svalt. Det är vad jag kommer göra med mina burkar. Så kan du äta upp den inom de närmsta 2 åren, men den håller längre än så. Jag hoppas ni testar det här receptet för det är ett jättegott salsa-recept. Så syns vi i nästa video. Hej så länge!